Välkomna tillbaka till Renstagård, Veteresan 2019. Nu har vi kommit fram till det vi alla väntat på, skördetiden. Och det är ju en stor skillnad på skörden i år mot förra året. Vi får stora skördar. Problemet är väl, förra året hade vi lite lägre skörd och ett högt pris. I år har vi en stor skörd och ett lågt pris. I slutändan vet jag inte vilket som är bäst, men så är det i år. Och det är ju alltid trevligt att bärga en stor skörd. Skörden är ju ganska normaltidig hos oss i år. Vi har ett problem med lite regnskurar. Det kommer en åskur på 4 mm var och varannan dag eller 5 mm. Och nu först börjar vetena att bli riktigt mogna och lättröskade. Förut har halmen varit lite grön på mitten, det har gått väldigt tungt. Den tror den har fel på motorn, men så är det ju inte, utan det går tungt för det är mycket halm som ska hackas. Vetet som sagt var avkastar bra i år. Vi har ju skördar emellan, pendlar på tröskarna mellan 10 och 13. Och var snittet landar på, det får vi se. Svampbehandlingen har säkert gjort nytta, det tror jag. Vi ser på veten efter veten, där vi har sprutat och har nollrutor, så är det mycket mera svamp. Så jag tror även att svampen i år kommer att betala sig, den sprutningen vi har gjort. Summerar vi den våren och sommaren vi har haft, så är det väl så att det började ju torrt och vi hade en väldigt tjocka bestånd. Sen kom ju en torkperiod som tunnade ut våra bestånd. Och sen kom ju regnet och började ju växa, så vi har ju gjort stråförkortningar, och det är jag inte ledsen för att vi har gjort faktiskt, för att vi hade haft mycket mer vete som ligger ner, tror jag, om vi inte hade stråförkortat. Så ser vi tillbaka på det viset, så tror jag vi ändå har haft ganska rätt strategi med året. Och det känns ju alltid bra. Vi ser fram emot en bra höst, både vad det gäller skördarbete och sådden i den tiden vi har kvar. Det var slut ifrån Olo, och hoppas alla ni andra bönder runt om i Sverige har det lika bra. Tack så mycket!